I den här uppgiften så har jag ett parallellogram som jag har delat med hjälp av en diagonal här, så att jag får två stycken trianglar här. Och jag ska visa att de här två trianglarna är kongruenta. Och jag tänkte först börja med att titta på hur stora vinklarna är. Och i ett parallellogram så är hörn som är diagonalt belägna till varandra, de är lika stora. Så den här vinkeln här, den är lika stor som den där vinkeln där. Och den här vinkeln här, hela den här, är lika stor som hela den här. Och jag vet att den här vinkeln plus den vinkeln ska vara lika stor som den vinkeln och den vinkeln tillsammans. Och då är det så att den här vinkeln, den är lika stor som den där vinkeln. Och den där vinkeln är lika stor som den där vinkeln. Så alltså den här triangeln och den här triangeln, de är likformiga med varandra. Sedan är det ju så i ett parallellogram så är motstående sidor parallella och lika långa med varandra. Så den här sidan, den är lika lång som den sidan. Och den där sidan, så vi kan köra fyra streck där och tre streck där, så vi håller isär allt. Så blir den där, den är lika lång som den där då. Och det betyder då att den här triangeln har samma längd som den här triangeln på sina tre sidor. För den här röda, den är ju identisk i båda trianglarna. Så den sidan lika långa, den sidan och den lika lång. Och den här röda diagonalen, den finns ju med i båda trianglar. Så därför så är de här båda trianglarna identiska och kongruenta med varandra.